Då ska vi ta den första filmen i procent för årskurs 9. Och vi kommer att börja att prata om procentet som begrepp, men också gå igenom lite hur vi beräknar andelen med hjälp av procent. Så den här inledningen kommer då att bli rätt så mycket repetition om det är så att ni kan det från tidigare. Så vi börjar med att prata om begreppet procent, alltså vad det betyder och hur det används. Ordet procent betyder per hundra eller hundradel. Och det används framförallt när vi vill mäta förändringar, till exempel vid prishöjning eller prissänkning. Men procent används också när vi vill dela upp grupper i mindre utifrån olika egenskaper, till exempel längd, höjd eller intressen. Men innan dess ska vi prata lite kort om hur vi kan uttrycka procent. Och det är därför att vi kan uttrycka det här på tre olika sätt. Det första är procentform, det andra är bråkform och det sista är decimalform. Och de här tre olika uttrycken är egentligen bara tre sätt att skriva exakt samma sak. Och det första uttrycket är ju procentform. Och procent skrivs ju med den här symbolen. Så om jag skriver så här så har jag då skrivit 1%. Och det här är då talet uttryckt i procentform. Det här kan jag också skriva om i bråkform. Och då går det till så här. Jag skapar en division med divisionstecknet här och täljaren blir då siffran framför decimaltecknet och nämnaren blir 100 eftersom att procent betyder hundradel. Alltså 1% uttryckt i bråkform blir då 1 delat på 100. Sista uttrycket för det här är ju decimalform och för att få det här till decimalform så utför jag helt enkelt bara divisionen som att det vore ett helt vanligt divisionstal. Och det här kan man alltid göra med hjälp av miniräknare. Men i just det här fallet så är det enkelt eftersom att 1 delat på 100 är 0,01. Och då har vi skrivit 1% i tre olika former. Här hade vi procentform, här har vi bråkform och här är decimalform. Man kan byta mellan de här olika formerna hur mycket man vill. Men det vanligaste är att man går mellan bråkform och decimalform eller decimalform och procentform. Och vi ska ta ett kort exempel på hur man kan gå mellan procentform och decimalform. Och då ska jag koppla över till min läsplatta. Och så skriver jag upp ett exempel här. Vi kan ta 17%. Och vår uppgift är att skriva om det här i bråkform och decimalform. Så vi börjar med att skriva om det här till bråkform. Och då var det ju så att vi ska skapa en division av det här talet. Så vi gör det. Och våran täljare blir då där som står framför procenttecknet. Och just nu så är det talet 17. Så den siffran hamnar nu här. Och eftersom att det är procent så kommer nämnaren alltid att vara 100. Och då har vi alltså fått 17 delat på 100 som är bråkformen av 17%. Och till sist ska vi göra om det här till decimalform också. Och då var det ju bara att räkna ut den här divisionen. Och det kan vi göra antingen med huvudet eller med räknare. Och om vi gör det så får vi talet 0,17. Och då har vi våra tre former här. 17% är detsamma som 17 delat på 100 och samma sak som 0,17. I vissa uppgifter kan det också vara så att man ska gå direkt ifrån decimalform till procentform. Och då finns det en väldigt lätt regel man kan använda. Och den ser ut så här. Om vi har procentform och vill gå till decimalform så ska vi ta det här talet framför procenttecknet och dividera med 100. Och om vi har decimaltal som ska till procentform så tar vi multiplikation med 100. Alltså från procent till decimal, division med 100 och decimal till procent, multiplikation med 100. Så vi kopplar in oss till läsplattan igen och tar ett exempel på det. Och då skriver vi upp decimaltal 0,47 och vi ska göra om det här direkt till procentform. Och eftersom att det var från decimalform till procentform så var det multiplikation med 100 som gällde. Jag ska alltså räkna ut 0,47 gånger 100. Så vi skriver upp det här, 0,47 gånger 100. Och då hoppas jag att ni kommer ihåg vad som händer med ett decimaltal om man tar multiplikation med 100. Nämligen att det här decimaltecknet flyttas ett steg till höger för varje nolla som finns här. Och i det här fallet fanns det två nollor. Så decimaltecknet på 0,47 flyttas två steg till höger och då får vi talet 47. Och vi sätter också dit ett procenttecken för att visa att det här är procentform. Alltså 0,47 i decimaltal skrivs 47 i procentform.